God kväll på er goa tättare. Ja, som ni ser så ligger jag halvdäser här ute i paviljongen i trädgården. Söndag kväll. Fått i mig söndagspizzan. Sen sist så har projekten stannat upp lite grann. Jag har tappat lite sugen ett tag. Det är lite rörigt till och från med olika saker. Men det är ju som det är. I fredagskväll så hade jag kompisen här, Matte, som hjälper mig att skruva ihop vimeken. Jättestort tack, Matte. Så att nu är den färdig, mer eller mindre. Det ska fyllas på olja. Det är vad ska göras 80-90 i hubben där. Men vi ska dra igång höskörd nummer två nu då. Inte höskörd nummer två, men omgång nummer två. Det enda jag var väl att vi skulle ha ett omfattande regnväder i morgon, tror jag det var. Men det får väl regna vidare och sen så kör vi igång full fart igen. Så det blir väl att snabbskruva lite hövändare och lite annat då. Förhoppningsvis får ordning på en höbåsvagn till. Så jag har två vagnar, för det var lite rörigt att köra en. Och sen ska vi få ordning på lite utrymmen och ha höet i. För det blir inte helt bra förra gången. Men så det är väl ungefär den planen det är. Plus lite andra små projekt bort kring höger, vänster, hörs och tvärs. En del kommer väl att filmas och en del kommer inte att filmas. Traktorpullingen Väse i lördags, igår. Jag var där en stund som sagt. Träffa på en och annan av er tittare. Det var jättekul att träffa er. Generalplanen är som sagt skruva, jobba. Och någon gång där emellan ska jag hinna göra något annat. Som sagt, chip och hej. Vi hörs och syns. Det är 9107, va? Då går vi över på formstock 4 och 5 på bana 1 då. Då har vi Blue Viking med Martin Göransson som faktiskt har vunnit, men kör ett uppvisningsdrag för oss här, och det tackar vi för. Ja, vilket härligt.